Och den här är småtal. Det är, jag ska bara påpeka att vi har a upphöjt till negativ n är lika med 1 genom a upphöjt till n. Så till exempel, vi har 10 upphöjt till negativ 2, det är exakt samma som 1 genom 10 upphöjt till 2, eller en hundradel. Så vi har här, är det 2 multiplicerat med hundradel 0,01. Då har vi 0,02. Vi flyttar kammatecken 2 gånger. Här är det 3 multiplicerat med en tiondel. Det blir 10 upphöjt till negativ 1, exakt samma som 1 genom 10 upphöjt till 1, eller en tiondel, så 0,1. Då har vi 0,3. Och då har vi 10 upphöjt till negativ 3, exakt samma som 1 genom 10 upphöjt till 3, eller 1000. Då har vi 8 multiplicerat med 0,001. Då flyttar vi kammatecken 3 gånger, så har vi 0,008. Och här är exakt samma som i B. Då har vi 6,5 multiplicerat med 0,1. Då har vi, flyttar vi kammatecken en gång, så har vi 0,65. Jag pratar till vänster då, inte till höger.